God morgon på er och varmt välkomna till kökets middag. Idag blir det kyckling här i köket och vi ska ha en hel god majskyckling som jag ska klippa upp och liksom göra som en så kallad butterfly chicken, alltså fjärilskyckling, för att det ska gå lite snabbare när man har en hel kyckling. Och den kommer jag massera in en god pasta som består av vitlök och sardeller och lite timjan och olivolja, och sen ska vara i citroner, och vi befinner oss helt enkelt i det fantastiska medelhavsköket. Jag ska sätta igång med kryddpastan, så följ med på det. Sardellerna har jag inte med för att på något sätt få någon fiskig smak på kycklingen, utan de bidrar bara med massa härlig sälta och kropp och helt enkelt lite humf i den här rätten. Du kommer inte känna smaken, du kommer bara känna sältan. Jag visar dig ett fiffigt sätt på hur du snabbt kan förenkla och förkorta tillagningstiden när du lagar helkyckling på det här sättet. För en helkyckling normalt sett tar ungefär en timme, men så här tar det ungefär 35 minuter. För att verkligen få riktigt god smak när du tillagar en hel kyckling så är det viktigt att få in lite smak under det här goda skinnet och få ett krispigt, gott skinn som släpper lite fett. Och då gör jag som så att jag bara stoppar in fingret och liksom guffar runt lite där inne med skinnet. Så att ungefär 2/3 kommer jag trycka in vid de 2 bröstfiléerna och vid låren. Efteråt så kommer jag gnugga in resten av kryddpastan runt hela härliga kycklingen på skinnet. Sådär, nu är kycklingen i ugnen och om ungefär 20 minuter, när det är ungefär en kvart kvar, då kommer jag slå på oliver, kalamata-oliver. Och jag vill ha dem varma, men jag vill inte att de går med hela tiden, för de kommer bli lite torra och skrumpna. Men under tiden så ska jag ta och förbereda tillbehöret vi ska servera. Vi ska göra en liten vanlig enkel couscous. Så där, kycklingen är färdig, och är du nu det minsta osäker på om din kyckling är klar eller inte, så ska du få lära dig ett knep av mig. Då tar man en vass kniv, så sticker man bara ett litet jack ner i till exempel bröstet eller låret och titta på den köttvätska som kommer ut. Den ska vara klar och inte röd. Då vet man att kycklingen är färdiglagad. Det här ska nu serveras med bara en vanlig couscous och en god grönsallad. Och missa inte den här goda skyn som är i botten av formen, där fettet från kycklingen, vinet, citronen och alla goda smaker är samlade. Tycker du att den är lite syrlig eller lite besk? Ja, då rör du ut med lite honung. Hörrni, det här var allt för idag. Receptet hittar ni som vanligt på köket.se. Och missa inte att kolla på oss imorgon. Då är Jenny Valdén här och lagar ett riktigt gott lammlägg. Ha det fint. Hej då!